Hej vänner och välkomna tillbaka. Vi är fostrade in i en verklighet där det fysiska det fysiskt konkret påtagliga det vi kan röra vid se och höra är sanningen representerar sanningen och där allting annat som inte är synligt eller hörbart eller kännbart betraktas som en illusion. Det är den värld vi har fostrats in i. Det är den värld vi har lärt känna och sett som, som sanningen och fått lära oss att den är sanningen. Den värld vi går in i nu som vi rör oss mot med stormsteg som vi kallar 5D är en värld där vi kommer att få lära om och redan på vägen dit så lär vi om. Men den nya världen är en värld där det vi ser konkret där vi, vi kommer att få lära oss. Vi kommer att behöva inse och acceptera att det vi ser fysiskt om, omkring oss det vi kan röra vid och, och höra och eh, se framför oss. Att det är det som är illusionen och det sanna, det verkliga är det som vi inte ser som inte är fysiskt utan det som vi, som vi känner. Det som är kopplat till vårt eh, egentliga jag till själen till vår högre ljusvarelse. Så det är en 180 graders svängning av vår världsuppfattning och av representationen av vår värld. Och dit vi går nu det är ett steg närmare sanningen. Det är mer lik sanningen. Det är en, en eh, mer korrekt representation av sanningen. Även om vårt medvetande ännu inte kommer att vara kapabelt att ta in hela sanningen så är vi ett steg närmre. Detta innebär att de av oss som har höjt våra frekvenser tillräckligt mycket för att vara medvetna om detta eh, de flesta av er på, som, som tittar och lyssnar på mig på kanalen här. Eh, vi står nu med ett ben i var, i var verklighet. Vårt medvetande lever i den högre dimensionen och vet att detta är det sanna. Detta är det, det mer sanna. Det betyder inte att det andra är osant men detta är det mer sanna. Men... Det andra benet står kvar i den gamla världen och det är den vi lever fysiskt i. Det är den vi ser representeras runt omkring oss. Och där är det som vi nu vet är mer sant där betraktas det fortfarande som en illusion. Och att stå så här i mitten att leva medvetet i båda världarna att <klarar> att förstå att båda världarna är, är sanna och rätt ur ett visst perspektiv. Ur en, från en, en viss frekvensnivå så är eh, jag ska säga så här att från, från en frekvensnivå så är den ena världen sann och från en annan frekvensnivå så är den andra världen sann. Och när man står i mitten så, har man, så håller man vetskapen att båda är sanna utifrån respektive perspektiv. Det innebär också att man håller vetskapen och sanningen om att människorna som lever i respektive verklighet med sitt medvetande. För vi lever ju alla i den, den lägre verkligheten fysiskt eller, eller huvudsakligen. Eh, har man en till, tillräckligt hög energi så, så kan man periodvis leva i en högre verklighet också. Men det vi mest ser omkring oss är fortfarande den, den eh, verklighet som representeras av en lägre, lägre frekvensnivå. Och att, att ha dem eller att stå i, den, i det mellanläget eh, innebär också att veta att det ena är inte mer sant än det andra. Den ena gruppen är inte bättre än den andra. Den ena gruppen är inte, har inte mer rätt än den andra. Utan vi befinner oss alla på samma utvecklingsväg men vi har kommit olika långt. Inte för att vi är olika bra eller olika begåvade eller, eller har olika viktiga uppgifter utan för att vi har olika vägar som vi har bestämt tidigare och det finns en anledning till att vi har de vägar vi har för vi har olika saker att göra längs de vägarna. Så en av de som, som kommer nästan sist i uppstigningsledet kan i slutändan ha en minst lika betydelsefull uppgift som de som går först. Så det handlar alltså inte om någon form av gradering på en braighetsskala eller en viktighetsskala eller en jag är bättre än du skala. Det är ingenting sånt inblandat överhuvudtaget och det, det behöver vi vara medvetna om och det perspektivet är mycket lättare att ha när man står med ett ben i varje eller när man stå, börjar stå med båda benen i det högre perspektivet. Däremot så är det ett väldigt väldigt utmanande perspektiv att ha medan man fortfarande står med båda benen i de lägre frekvenserna. För då ser det ut som att det handlar om skuldbeläggande eller att eh, slå sig själv för bröstet att säga att ja, men, men vi här i denna gruppen vi kan se det så här. Och det är det inte alls. Det är inte alls tal om det i verkligheten utan det är en fråga om perspektiv beroende på var man tittar ifrån. Så det som ur ett perspektiv ser ut som att att vi vet att vi är en enighet, vi är alla ett vi är alla lika mycket värda. Vi har alla motsvarande resa att göra men inte exakt samma och framförallt inte i samma hastighet. Att ha det perspektivet eh, ser ur, ur, ur en frekvensnivå ser ur en annan lägre frekvensnivå ut som om man tror att man är bättre än alla andra. Och det ger ytterligare en utmaning i det här med att, att, att stå med ett ben i varje och se det från ett högre perspektiv. Därför att vi behöver. Vi behöver ha vetskapen om att vi alla är ett samtidigt som vi ser den fysiska manifestationen av de lägre frekvenserna. Att vi, vi upplever människor som attackerar oss som eh, förskjuter oss praktiskt taget. Människor som inte vill ha med oss att göra längre på grund av våra åsikter. Människor som önskar oss döda på grund av våra åsikter. Människor som eh, är rädda för oss eller som hatar oss eller som bara inte pratar med oss. Allt det ser vi, vi upplever det och vi förstår det därför att vi förstår vad det handlar om. Vi förstår att detta är representationen av de två världarna som vi lever i för närvarande. De två eh, alltså den gamla jorden och den nya jorden. The two world split som redan Dolores Cannon pratade om för jag tror det är 30 år sedan men som ingen då riktigt visste hur den skulle te sig. Nu vet vi därför att vi lever i den. Vi har samtidigt en värld som befinner sig i eh, någon form av 3D eller lägre 4D och en värld som befinner sig i högre 4D eller 5D. Och upplevelsen av det perspektivet på vad som händer hur man betraktar världen hur man, man förhåller sig till det som händer är världsskilda. Och medan man ur ett mer lågfrekvent perspektiv ser på den situationen med förebråelse och oförstående och som om vissa anser sig vara för mer och dömer andra så ser man det ur ett högre perspektiv som att detta är den naturliga utvecklingen. Det finns människor som beter sig väldigt lågfrekvent i det här läget men inte för att de är sämre människor utan att för att det är där de för närvarande befinner sig. Det är så deras resa ser ut. De kommer också att bli högfrekventa. Alla utom en liten klick som vi vet att de ska till en annan planet och fortsätta leva ett tredje liv därför att det är de, de hemskaste av de hemska. Men alla andra, det vill säga den stora massan av jordens befolkning kommer under denna inkarnation eller nästa att genomgå uppstigningen. Och Det här är utmanande att påminna sig om. Det är utmanande att uppleva och det är utmanande att försöka eh, förhålla sig till på ett sätt som gör att man inte gör våld på sig själv. Inte tillåter människor att utnyttja en eller att trampa på en eller att eh, eh, verbalt eller på annat sätt eh, misshandla en. Men samtidigt ha respekt för deras resa deras utveckling deras livsval. Och det är inte en slump att de lever som de gör att de stiger upp när de gör utan det är en del av den större planen som, som vi alla har planerat i förväg. Och Detta är också någonting som vi ska påminna oss om när vi ser det som händer i världen. Att det vi ser hända nu på det fysiska planet till exempel det som skedde den 20 januari när Mr B flyttade in i den stora vita byggnaden och Mr T flyttade ut. Så det är så lätt att gå in i den rent fysiska manifestationen eller manifesteringen av vad detta innebär. Alltså gå in på de fysiska detaljerna gå in på politiskt och... Och militärt och byråkratiskt och socialt. Vad innebär detta? Men det vi egentligen ser hela tiden som vi behöver påminnas om det är det manifesterade slutresultatet av kollektivets frekvensnivå. Så oavsett vad som händer i vår värld vad vi ser spelas ut så är det det som kollektivet redan har manifesterat utifrån den frekvensnivå som kollektivet då befann sig på. Och Vi vet också att eh, ju lägre frekvensnivå man, man har förankrat sina eh, frekvenser på desto längre tid tar det att manifestera. Så detta ligger ju lite vi har ju liksom mänskliga kollektiv har samlat på sig en hel del som behöver manifesteras och behöver spelas ut i vår värld innan vi kan börja se bättre saker över, på, stor, på bred front. Och Vi kan ju naturligtvis önska att, att man skulle kunna ta en genväg um, och, och i vissa tillfällen så kanske det finns fickor där man har lyckats manifestera så pass mycket positivt och högre frekvenser att eller att sagt, man har lyckats hålla så mycket högre frekvenser att man kan manifestera någonting uh, som mer påminner om den nya världen eller den nya tiden. Men överlag så har vi fortfarande väldigt mycket kvar att processa igenom som kollektiv och därav att det sticker upp eh, saker som vi hade hoppats att vi var klara med. Och därför också så blev det nu som det blev. Och jag ska gå in lite mer på vad jag har. För Jag, jag hade en liten session här med mina guider för att höra vad de säger om, om nuläget. Jag ska bara se om jag fick med här vad jag hade tänkt säga om detta. Jag skulle vilja säga en sak till innan jag går in på de grejerna. Att för de av er som följer Schumannresonansen så den, den har lit, det lättar lite grann ibland men överlag så är det stora påslag ständigt ökande hela tiden och det är bara en form av energi. Vi får in så otroligt mycket ljus och energi frekvenshöjande energier nu så att det är en, en ständigt ökande process vad gäller energinflödet till jorden. Sen kommer det lite grann i vågor och i cykler men det är inte det att liksom, det pausar aldrig helt utan det är hela tiden så får vi hjälp av yttre energier från, från kosmos och från eh, eh, våra Eh, våra planeter här i vår, vårt solsystem och vår galax eh, men även längre ifrån och från änglasfärerna. Alltså vi får in från vår sol naturligtvis. Vi får in energier från många olika håll och allting hjälper oss framåt hjälper oss i vår uppstigning. Så när det gäller kollektivets manifest, eh, manifestering av sina, eh, sina frekvenser Alltså den fysiska manifesteringen i världen så förbättras det ju hela tiden. Även om vi inte ser det hända så förbättras det lite grann hela tiden. Så att Vi kan vara trygga i att det som manifesteras i världen idag inte är samma sak som kommer att manifesteras i världen imorgon. Det är små förändringar men morgondagens fysiska manifesteringar kommer kontinuerligt att vara lite bättre än gårdagens därför att vi hela tiden får in så mycket frekvenshöjande energier så att även kollektivet även de som inte märker det än även de som, som fortfarande sover och som fortfarande inte alls är medvetna så höjs alla lite lite hela tiden. Och totalt sett så innebär det att kollektivet det kollektivet manifesterar i fysisk form hela tiden uppgraderas lite grann. Så det är bara på väg åt ett enda håll. Det finns liksom inga alternativ i nuläget. Vi kan inte börja gå bakåt igen utan det är på väg åt ett håll. Därom råder inga tvivel. Det finns inga tvivel kring eh, vart mänskligheten är på väg att vi är på väg mot 5D hur 5D generellt ser ut vilken typ av liv vi lever då att det är ofantligt mycket bättre på alla sätt. Det finns inte heller något som helst tvivel vem som egentligen eh, vann eh, omröstningen i USA i november, 3 november. Där, därom finns inte heller några tvivel att det var Mr T som vann och det finns inte heller någon sorts tvivel att det förr eller senare kommer att komma fram till allmänkännedom De sakerna är inte förhandlingsbara utan det är redan det är redan klart. Sen ska det eh, spelas, igenom och, eller spelas ut och processas igenom och manifesteras i vår värld. Och Det är den vägen som är oklar. Det är oklart exakt vilken väg det kommer att ta, exakt vad som finns på den vägen, exakt hur lång tid det kommer att ta. Det är oklart därför att vi har så många olika tidslinjer. Vi har så mycket gammal energi och vi har en hel del ny energi att det är omöjligt att säga. och Jag har sagt det så många gånger tidigare. Tidslinjerna är som ett plockepinn. Vi vet var vi är och vi vet vart vi ska men däremellan vi kan, vi kan prata om sannolikheter vad som för närvarande är mest sannolikhet men vi kan inte säga säkert. Det vi kan säga säkert är vart vi ska och att vi kommer att komma dit men inte mer än så. Så med det sagt så ska jag försöka prata lite sannolikheter och berätta hur det ser ut i nuläget. Utifrån ja, inte ens dagen idag utan faktiskt igår kväll så hade jag det här samtalet med mina guider och fick en nulägesbeskrivning utifrån det som är mest sannolikt igår kväll. Och det första jag vill nämna då är för att jag har hört från lite olika ställen anledningen till att inte det blev som vi hade trott och hoppats eh, den 20e. Att eh, vi hade förväntat oss att det skulle bli massa arresteringar och att allt skulle komma fram i ljuset. Eller inte allt, men i alla fall eh, valfusket och, och vem som egentligen vann. Och det i sin tur skulle då gjort att informationen om C-patogenen och restriktioner och sånt skulle börja luckras upp. För då hade det liksom hängt med på det tåget när sanningen började komma fram. Nu blev det inte så, det vet vi. Och det har eh, framkommit en del eh, information om att det berodde på att det dök upp ett hot. Och jag jag fråga, ställde frågan till mina guider för att få bekräftat den vägen antingen att det stämmer eller att det inte stämmer och de säger att det stämmer. Det kom ett hot eh, som var riktat mot delar av den amerikanska befolkningen. I vilken form och hur det, hur det kom det vet jag inte men det var en form av hot som att genomför ni detta så kommer människor att dö. Och det var någonting som man, i, i, man hade inte räknat med. Det. det kom som en överraskning att de skulle faktiskt vara beredda att riskera så många amerikaners liv. Så man, det var man inte förberedd på och man kunde inte undanröja det på kort tid så man avstod helt enkelt från att gå vidare med den planen för att den ljusa sidan är inte beredd att riskera liv. Det är den mörka sidan. Det har de gjort åtskilliga gånger under historiens gång både längre tillbaka och i nutid och det är ingenting som de överhuvudtaget förlorar någon sömn, sömn över utan människoliv är, det är förbrukningsvaror. Så ser inte den ljusa sidan det så de valde att avvakta. Vilket innebar att det blev de, jag tror jag sa 5 risk att, B skulle, att det skulle se ut som att B tillträdde som ledare. Så det blev de 5 istället för de 95 som hade varit mer troligt. Men det tillkom en, en spelare in från oväntat håll där och då fick vi detta scenariot att vi fick en, en imaginär ledare som egentligen inte har någon en, inte någon eh, verklig makt inte militären bakom sig inte eh, förtroende varken hos folket eller hos omvärlden men som för en del människor ser ut att vara på riktigt. Han kommer att sitta där ett tag. Eh, det blir då också mer än de tre veckorna som, som jag sa eh, tidigare därför att det var under ett annat scenario. Det här, den här um, hotet mot, mot en del av amerikanska befolkningen. Den information jag har fått är att det kvarstår under en tid. Det kommer att undanröjas men det går inte. Det går inte bara över en natt utan det kommer att ta lite tid. Och De uh, vita hattarna vill då försäkra sig om att inte att inte det finns liknande hot att inte det här kan upprepas. Att nästa gång man gör någonting så ska de, de här riskerna ska vara undanröjda. Både de gamla och eventuella nya. Så han kommer att få några veckor på sig fler än de tre. Kanske blir det större delen av första kvartalet. Men så som det ser ut nu så kommer han att vara flyttad på innan vi går in i kommunikationsavbrottet som fortfarande ser ut att ligga i slutet av perioden, det vill säga någonstans kring månadsskiftet mars, april, slutet av mars eller början på däromkring. Ser det fortfarande ut som att det blir det här tio dagars kommunikationsavbrott i, i internet, telefon och tv. och Innan dess så bör han vara borta. Borta från den positionen i alla fall. Och innan dess innan jag läser upp mina anteckningar här så att jag inte missar någonting. Innan vi kommer så långt som till mitten, slutet av mars när vi kan börja förvänta oss att, att internet går ner och så vidare så kommer sanningen att börja komma fram. Om, alltså, inte i inte i en stor våg utan lite här och lite där. Det kommer att, att börja komma ut sanningar om enstaka saker lite i den hörnan och lite från den hörnan och lite grann från detta. På ett sätt som gör att fler och fler kan börja ifrågasätta fler och fler kan börja vakna. Och sen naturligtvis när vi kommer så långt som att det blir avbrottet då kommer den stora vågen att komma. Men detta är också som jag varit inne på tidigare att, um, att släppa ut lite i taget är ju ett skonsammare sätt för kollektivet att börja förstå vad som händer. Att hinna på något sätt akklimatisera sig lite grann vid tanken att, att här är saker som inte står rätt till och det är mycket värre än vad jag trodde. Så det kommer vi att se. Eh, kanske inte nu direkt de första veckorna men, men därefter så, så kommer det att börja komma fram. Det finns, vi vet ju att det finns bakom kulisserna att sanningarna står som spön i backen men det kommer ju inte fram. Eh, men det kommer att börja komma fram under de här tre första månaderna på året. Och Det vi kommer att se också under, de här tre, under det första kvartalet av 2021 är en värld i upplösning. Och Det kommer att vara tydligare för oss som är medvetna därför att vi kommer att kunna tolka det vi ser. De som fortfarande inte är vakna kommer att se samma saker men inte tolka dem som vi gör. Vi kommer att tolka dem kanske som att det bara är ovanligt stökigt eller att det är isolerade problem. Men för oss som har en större bild så kommer vi att se att detta är den gamla världen som, som luckras upp, som löses upp, som faller samman. För att vi sen ska kunna börja bygga den nya världen. Och Det kommer att bli tydligare och tydligare under första kvartalet. Och Jag frågade också specifikt om C-patogenen därför att det är, just, det, det är många som berörs väldigt eh, personligt av de restriktioner och de eh, direkta eller indirekta tvång som det medför. Och Det blir ju en fördröjning nu med tanke på att det blev en, en annan väg än den som var mest sannolik tidigare. Och Det innebär också att det blir en fördröjning på sanningen kring detta. Men under mars kan vi räkna med att eh, sanningen kring C-patogenen kommer ut och när den gör det då eh, upplöses ju också restriktionerna för då förstår man ju att det inte är, det fyller ju ingen funktion. Så det är. Det är det jag har fått reda på i nuläget och som sagt vi pratar sannolikheter. Vi pratar inte någon, någon sorts hundraprocentiga eh, förutsägelser här utan i nuläget så är det det som är det mest troliga. Och Det är ju naturligtvis det är ju dubbelt att överhuvudtaget prata om sannolikheter att försöka säga någonting om hur framtiden ser ut. Det är ju vårt, naturligtvis vårt ego som, som gärna vill ha den informationen. Um, och Det är en avvägning om man tycker att det är meningsfullt eller inte och hur mycket man vill ha för att det ska kännas lagom och hur mycket som är för mycket. Jag utgår från uh, som vanligt utgår jag från mig personligen uh, att jag upplever det som mest fördelaktigt att ha ett hum att ha de, de, den grova strukturen att veta ungefär vad som kommer att komma och, och någon form av tidsaspekt hur grovt det än är så bara att, att ha någon form av tidsaspekt. Men att inte veta för mycket detaljer för att är det för mycket detaljer så är det lätt att hänga upp sig på det. Men att ha den grova strukturen upplever jag som eh, jag upplever det för egen del som en trygghet och som lugnande och som en hjälp i min, min förberedelse och i min förståelse för det som sker. Och därför presenterar jag det för er och därför, därför frågar jag mina guider om de här sakerna också. Och en del av er kommer säkert att tycka att det är bra. En, andra kommer att säga att jag skulle vilja ha mer och andra kommer att säga att jag vill inte. Jag tycker det är helt onödigt för att jag fokuserar inte alls på det och det är helt okej. Okay. Alla väljer utifrån det som känns bäst för sig själv och det är ju en del av den högre medvetandet, eller det högre medvetandet att inse det och att känna det att detta är det bästa för mig. Detta är det som fungerar bäst för mig. Detta är det som ger mig mest. Detta är det som hjälper mig mest. Och sen så väljer man utifrån det och så bara sållar man bort det som inte passar in där. Så det var dagens, dagens sändning. Jag hoppas att ni har en fortsatt bra lördag och sen så hörs vi snart igen. Hej!